Ja och så var det då fredag och följaktligen dags för fredagsmys igen. Och som vanligt så har det varit en mycket händelserik vecka. Och ja, Mer händelserik än föregående och mindre händelserik än den kommande kan vi säga. Det är en massa saker som händer runt om oss här i världen. och... Sverige framstår alltmer som en medelpunkt på något konstigt vis. Som vi har poängterat ett tag här nu i några år. Rätt många faktiskt. Och det är klart det är svårt för omvärlden att se hur illa det här är ställt och vad det beror på. Det är lättare att se för de som bor i Sverige på så sätt. Men å andra sidan så har vi också fått en rejäl mental träning av samhället för att inte glappa med käften allt för mycket. En svensk tiger som bekant. Men om vi då ska börja någonstans så börjar vi lite svenskt sådär. Att, eh, I början på 1940-talet, eller 1941, så upptäckte en här Edlin ett yttre skal utanför solen som kallas för Corona. Och där kommer vi in på det som medierna tjatar sig blå om. Och Hela världens medievärld har försökt blåsa upp till någonting som kanske möjligen inte är riktigt lika farligt som man vill göra gällande. Det här har vissa mediala opinionsbildningspoänger som är lite mer subtila än vad folk i allmänhet ser direkt. Men vi hoppas faktiskt kunna lära folk lite av det här, hur det här går till. Den här eh, coronan då då. Det har att göra till exempel med den skandalen som vi pratade om förra veckan. Det här med kryptograf AG och att eh, kryptograf AG höll sig med ja, kryptologiska maskiner då, kodningsmaskiner som hade bakdörrar som gick att avlyssna. Och då börjar ju folk ana vad vi hamnar i för någon fåra och var den leder någonstans eller på vilken väg och var den ska. Och mycket riktigt så är det ju naturligtvis på så sätt och i flera bemärkelser därför att eh, den här kryptografmaskinen tillverkades ju då av kryptograf AG men man la ju ut tillverkningen på entreprenad till exempel då naturligtvis till Ericsson som tillverkade Frankrikes apparater och lovade heligt och dyrt att inte sälja dem här någon annanstans som vi har nämnt tidigare. Hur det blev med den saken, det kan man nog inte fråga dem om så där rakt av, naturligtvis inte. Och... Eh, man kan väl kanske livligt föreställa sig att det amerikanska företaget och det företag som Ericsson så att säga, bedrev i det här sammanhanget i eget namn då. De hade nog en del samarbete. Och det här amerikanska företaget det hette då Smith Corona, för säkerhets skull. Så och eh, Corona betyder alltså krona på spanska. Och koronering är kröning. Och Det här kokar ihop. Det är lite som en liten ordlek, skulle man kunna säga. Människor som håller på med den här typen av opinionsbildningsövningar, de älskar den typen av små gåtor. Det gör nämligen elaka drakar. De tjusas av den här typen av lekar. Och Vad har det med någonting att göra i det här då, sammanhanget? Jo, nu vet vi att Reciptaip Erdogan är i Syrien. Och han har helt glömt bort den här trista incidenten med statskuppsförsöket då han räddades av Ryssland. Och det här egentligen började en stund tidigare med att ett ryskt flygplan blev nedskjutet. Det var så på den tiden, då det, vid det tillfället, att det här gick ut på att skuldbelägga Erdogan. Och den som låg bakom det här försöket var alltså den djupa staten i Turkiet. Och den djupa staten i Turkiet lyckades inte skuldbelägga Erdogan. Man stod alltså inför det valet att antingen man måste få in Turkiet i en väpnad konflikt med Ryssland och helst ska Erdogan få skulden. och Ännu bättre då om, de lyckas, om ryssarna avsätter Erdogan. Och då hade ju CIA förberett då Fethullah Gülen för att ta över efter Erdogan och ena de turktal, turkisktalande folken längs den sträckningen ja, bort över Asien. Då. Nu gick det ju smått med det här och eh, Ryssland var ju medvetna om att den här kuppen skulle komma. Man informerar Erdogan och man spelar med i kuppen av det skälet. Och man låter sig säga, man duckar undan smällen och sen under och sen tar man av från andra hållet. Då. Och Det var vad som hände. Det här gör man alltså för att kunna rensa Turkiet på den djupa staten. Och De dödsfall som sker av turkisk personal just nu ska inte uteslutas för att vara just den typen av personal som man inte kan hantera på vanligt sätt. Det var bara veckan så var det 700 nya frihetsberövanden i Turkiet. Naturligtvis skriker medierna här i Sverige i höga sky. Naturligtvis, det har de order om och de gör som de är tillsagda och ingenting annat. Och eh, samma sak det här med coronaviruset. Det kommer att visa sig att det kommer bli ett ekonomiskt fall i en eller annan omfattning och skulden på den ekonomiska inbromsningen kommer alltså hamna på coronaviruset. Det är så alltså. Och eh, det här är så att säga, lite mer avancerat än vad folk är riktigt vana vid att ta till sig. De vill gärna ha enkla storheter som de kan, kan hantera med en enda tanke och slippa tänka konsekvensmässigt vad som möjligen kan komma efter i nästa steg. Men det här är lite viktigt då att människor börjar försöka med och att ni som följer det här, fredagsmyset till exempel, ni, vi tjatar ju nästan alltid om sådana här saker, att ni så att säga försöker förklara det här lite djupare. Det är en tanke bakom det här hela tiden. och Det här kopplar det naturligtvis tillbaka till underrättelsetjänsterna och underrättelsetjänsterna i sin tur. Är det ju så om man tar Turkiet som exempel då, det amerikanska underrättelsetjänstkollektivet, det kan vi ju konstatera att det är ju Ericsson-kontrollerat så det räcker och blir över. Det gäller för det turkiska också naturligtvis. Vodafone köper sin hårdvara alltså ifrån Ericsson och betalar licenser för det här. Underrättelsetjänsterna är ju så att säga den styrande delen för informationsflödena och är alltså centrala numera i det här. Det är så att Ericsson är en enorm spelare i de här sammanhangen och det har nu gått så långt att man öppet så att säga, talar om att Nokia kanske kan tänkas gå upp i Ericsson. Det beror alltså inte på att Nokia har någon större självständighet i den här frågan eller någonting att säga till om. De gör kort sagt precis vad de blir åtsagda att göra och ingenting annat. Det är så att patenten som krävs i det här och det som inbringa licenspengar och så vidare, de ligger så lagda, precis som vi nämnde förra gången, att det kan ju vara så att om ett angrepp kommer på Ericsson, att man flyttar över sakerna till Nokia. Men den, så att säga, manövern var ju redan förutsatt eftersom man från amerikansk sida sa att man kanske skulle förvärva både Nokia och Ericsson. Då att säga, signalerar man ju att vi är beredda, vi är medvetna om vad, så att säga, the art of cloaking är för någonting. Alltså konsten att bedriva bulvanverksamhet. Det talar man om då. Så den gubben gick helt enkelt inte. Den är död nu. Och eh, det är väl så att i veckan har det ju varit lite tjurigt på kinesisk front, eller kinesisk mark, när det kommer till just Ericsson och den verksamhet som bedrivs där. De stora drakarna, Google och så vidare, de drar sig ur Kina nu. och och vi kan väl konstatera att USA kontrar väldigt snyggt här. Eller den amerikanska statsförvaltningen under Donald Trumps kontrar väldigt snyggt och de förkastar helt. Då Kinas agerande i samband med den här gi, Min min ha, hui, hui heter han. Ja, det här gripandet. Han är ju nog svensk medborgare säger man då. Han är dessutom ingen okysst heller utan han figurerar i en rad olika sammanhang och han har vistats i Thailand. Och eh, han är väl inte utesluten för att ha kontakt då med en, ja, en islamistisk separatistledare där som har släkt i Sverige som dessutom har haft inblandning i det här med grå och så vidare. Och om man nu kopplar tillbaka det här till Turkiet då med Fethullah Gullen och Erdogan. Det här kommer inte att gå som den djupa staten har tänkt sig. Det är helt uppenbart. Man spelar det här mycket, mycket, mycket skickligt och man vet... Om man, även om man så här tidigare låg ganska jämnt i steget så har man under senare tid legat före i steget och nu ligger man långt före i steget när det gäller planeringen och det strategiska utförandet av den här utvecklingen. Om vi tittar på Afrika så kan vi konstatera att eh, det börjar dra ihop sig när det kommer till Nigeria och Boko Haram till exempel. Det här med att Boko Haram, eller den islamistiska separatismen, Extremismen då breder ut sig, det är naturligtvis riggat skit från den djupa staten i vanlig ordning för att skapa konflikter för att kunna etablera kontroll och över då naturresursflöden, och, eller naturresurser och naturresursflöden. Det är vad det här går ut på i traditionell mening. Det moderna kriget består som vanligt, som vi har sagt några gånger tidigare, minst, att det är 80 informationshantering, det är 15 ekonomi och det är 5 kinetisk militär Verksamheten den här kinetiska militära verksamheten, den är alltså fullkomligt omodern idag när det gäller moderna kriget. Det är så att den informationsdelen är enormt mycket starkare nu än vad den någonsin har varit tidigare. När vi hamnar i Israel kan vi konstatera det att det låter uppgivet på Haaretz, helt säkert en stor medial institution i Israel, man säger det att det är liksom kört nu. Det är allt dåligt som kan tänkas vara. Och vi har väl sagt några gånger att vi, ja ska postulerar att Israel kommer kollapsa inifrån. Det kommer, Nato kommer sönderfalla och EU kommer också kollapsa. Och det är väl svårt att dra sig undan det intrycket nu om man öppnar ögonen det allra minsta. Här hemma gör vi alltså allt då för att konstatera att det är ingenting av det här som spelar en roll för svensk vidkommande. Vi är visserligen ett litet exportberoende land men och, om exportförutsättningarna försvinner i framändan så att säga, köparsidan försvinner så gör det kanske inte så mycket. Jag vet inte. Men eh, vi kan väl säga så här, det börjar bli riktigt, riktigt larvigt. Och eh, det är väl inte egentligen någonting kvar i den delen. Vi kan väl säga också så att det här med false och sånt, det är ju naturligtvis så att hade man haft så att säga, handlingsfrihet att genomföra den typen av insatser på ett effektivt sätt, då hade man ju redan gjort det. Så det här är ju bortom klent just nu. När det gäller den inrikespolitiska situationen i USA så är den ju naturligtvis <laughs> väldigt Ja, anmärkningsvärd, för att vara lite återhållsam i uttrycket då. Och vi kan väl konstatera Demokratiska Partiet och DNC där, det kommer väl kanske att gå lite mörkare framtidsmötes det, det verkar inte vara mycket att be för i den delen. Det är ju naturligtvis så att det finns ju hållhakar på alla de och de hållhakarna finns naturligtvis i fel händer just nu. De människor som har släppts fram i den delen har naturligtvis släppts fram med hänsyn tagit till att de inte kommer hitta på en massa dumma saker. och På grund av de här hållhakarna som finns, de här hållhakarna finns nu i andras händer. Och de avser inte om vad, så att ha dem dolda utan de kommer naturligtvis exponera det här precis så mycket det går med tiden. Sverige har naturligtvis en ja, minst sagt pinsam situation. Vi framstår ju som precis vad vi är för någonting. Och eh, det är ju ett land bestående av en totalt hjärntvättad befolkning. Den förmodligen mest noggrant tvättade i hela världshistorien. Det har varit en eh, vad ska jag säga, rigorös social ingenjörskonst och eh, mandom, mod och morske är väl inte det främsta man tänker sig på tänker på när man ser det svenska folket framför sig. Men det kommer att ta ett slut och vilken förskräckelse som väntar i det slutet, det är upp till oss själva att avgöra. Det kommer naturligtvis bli en hel del lidande, men vi kan ju vara ganska säkra på å andra sidan att det här med corona är någonting som har blåsts upp dramatiskt. Är det inte sagt att man inte kan använda den typen av så säga, biologisk krigföring vidare, för det kan man naturligtvis göra. Det är ju inte särskilt svårt eller särskilt komplicerat. Det finns i handböcker i alla militära att säga, grenar hur man använder biologiska stridsmedel och det är billigt och det är mycket effektivt för att injaga skräck i befolkningen. Och Det är ju genom skräck då som man ordnar den här känslostyrningen som gör att folket är lättare att hantera. Och när man gör det så kommer man sedan med en lösning på det problem de anser sig ha mitt framför näsan. Vi brukar ju säga det att eh, om man har en hammare så tenderar alla problem att bli till en spik eller till spik. Och eh, det är väl lite så när eh, det dyker upp företrädare då i medierna för så att säga, den alternativa Medierörelsen då, så kan vi konstatera när de har skyddsväst på sig, då får vi nästan anta att det är för att ge en signal. Och där kan man säga så här, har man inte förstått någonting tidigare av det här, så när skyddsvästarna dyker upp, då vet man att man är ute på fiskafänge efter opinion. Och naturligtvis, det svenska folket är tacksamt, det sväljer. Krokar som är hur grova som helst i de här. De behöver inte ens vara agnade. de räcker numera med att se bara en krok så springer folk dit och nappar på lumheterna. och Det är ju lite patetiskt. Det kommer alltså bli så att folk kommer upptäcka att det är en stor fördel i att hålla käften stängd när man inte har något vettigt att säga. Det är inte det viktigaste att låta sig själv höras. och Det har vi fått lära oss att det är viktigt att alla ska få höras. Alla ska få säga vad de vill och det må ju vara så, men det vill väl kanske till att folk tänker efter. Är det jag ska säga eller förmedla? Är det kanske värt att förmedla överhuvudtaget? Och, eh, det kan ju vara så att vi har en längre resa att göra, eller svårare, mer ja, belastande, och tyngande lidande resa att göra än vad andra befolkningar har i några avseenden. Men å andra sidan så har vi, precis som jag nämnde nu i början på det här klippet, att vi har ju en fördel i att vi faktiskt sitter otroligt gynnsamt till när det gäller så att säga kunskapen om vad jag egentligen som har förevarit. För det här är inga svåra saker, det är lätt att läsa om eh, Ostasiat till exempel, kom, ja, Ostasiatiska kompaniet och vad de har pysslat med, vilken narkotikahantering som har bedrivits av de här familjerna i Göteborg då och hur Carnegie-stiftelsen till exempel ligger bakom en massa saker. Och Carnegie-stiftelsen är väl kanske inte den stiftelse man först och främst tänker sig borde hålla på och finansiera saker som har med narkotikapolitik att göra. Det kan man ju tycka är lite motsägelsefullt med tanke på dess historia. Och de här bankerna finns ju kvar då, HSBC och så vidare och de fortfarande, fortfarande så håller de alltså på med den här typen av hantering. Och och det gör ju att, så att säga, det här blir ju lite tramsigt på hela taget. Men det här är ju som vi alla vet i de här sammanhangen ingenting som ja, Wolfgang Hansson eller Anders Lindberg kommer ta upp. Och därför vill jag bara nämna det att Wolfgang Hansson har idag förstått att det här med ja, coronaviruset det är på något vis Överexponerat och dessutom verkar det vara så att någon annan drar nytta av det här eftersom det hela tiden tycks slå, i alla fall till stora delar, mot olika religiösa nyckelpositioner och till och med någon president har råkat få det här nu. Va? Och Det verkar ju oturligt helt enkelt. Och Det är inte alldeles säkert att djupa staten ligger bakom just den delen i det här. Och den värde presidenten i fråga, han har ju då fått en karantän på 14 dagar och kan ju liksom inte göra någonting åt det, av trovärdighetsskäl då. Så det går ju att begränsa informationsflödena på lite olika sätt. Det gäller bara att förstå i vilken ordning valserna ska spelas i det här. Vi har en enorm spridning på det vi gör nu, bättre än någonsin och det tror väl fan det med det utvecklingsklimat som råder i omvärlden. Vi kan ju bara konstatera att det här kommer att bli mer och bättre efterhand och eh, ni gör ett strålande jobb med att dela det vi skriver och länkar till i det här. Och eh, ni får gärna stödja oss på Patreon och på Swift i det här och följ gärna bloggar som vanligt. Karlnorberg.se alltså på all tiden. Och våra Facebook-sidor och dela därifrån. Och så håller vi igång det här stenhårt nu. För som sagt, vi får mer rätt för varje dag som går. Det blir exakt vad vi har sagt. Att allt skulle bli och det kommer inte bli på något annat sätt. Och det är naturligtvis, det är ju en del som tandagnisslar och säger det har vi sagt hela tiden. Det är tråkigt för alla sådana här lirare som håller på på det här viset det är ju det att internet minns ju. Det finns ju daterade artiklar överallt. Det syns exakt vad någon har och så finns det skärmdumpar ovanpå det. Det syns exakt vad någon har sagt och när. Det är inte mer än så. Så att sitta nu och spela mangas, det blir lite fel helt enkelt. Det är som sagt, det kommer vara klädsamt om folk håller käften stängd istället. För att, ja, så att säga, bevisa sin bottenlösa om det är omoral eller okunskap eller vilket du man väljer att belysa. Är det där. Som sagt, dela gärna och så önskar jag en trevlig fredag som vanligt med det här fredagsmyset. Okej, okay, dela.